Vad står Sverige inför för utmaningar när det gäller just våldsbejakande extremism? Ja, stora. Hatet och extremismen som vi ser i världen, i Europa, det finns också i Sverige. Så det är ju att slåss mot en fiende som är helt gränslös i sina metoder. Vi är inte på något sätt vaccinerade. Det enda som är glädjande i allt detta hemska, det är att nu har vi blivit en förebild, både från USA, från Frankrike och från andra delar av Europa, som vänder de sig just nu till Sverige för att de är imponerade av vårt förebyggande arbete, men också av hur vårt föreningsliv jobbar, och vi har ju ett väldigt utvecklat civilsamhälle. Men så att vi kan inte på något sätt säga att vi är framme och vi är inte på något sätt nöjda, tvärtom. Det här är ett område som vi har mer än fördubblat sen vi tillträdde som regeringen insatserna för, och vi kommer fortsatt behöva öka våra insatser. Avslutningsvis då, igår skedde ett misstänkt terrordåd i Berlin. Vad tänkte du när du fick reda på vad som hade hänt? Jag var tillsammans med några andra statsråd när vi nåddes av den här informationen. Som alltid så är det ju fruktansvärt, oavsett vad det händer i världen. Den här gången så hände det i ett land nära oss, i Berlin. I ett land som vi också har väldigt mycket utbyte med inom alla olika ansvarsområden som vi statsråd har. Det är många turister, många svenska turister just nu i Tyskland och i Berlin. Så självklart så drabbades vi av att det är förfärligt och hemskt varenda jäkla gång.